Hej och välkommen tillbaka till en ny video. Jag fick precis hem min Look Fantastic prenumerationsbox. Så jag tänkte öppna den tillsammans med er. Och jag har öppnat kartongen och den kom hem i en fin liten necessär den här månaden. Och den lilla tidningen. Jag länkar även i beskrivningen ifall ni är sugna på att börja på prenumerera, så kan ni göra det via min länk. Så då tar jag öppnar den här lite. Så tar jag en produkt. Då är det en handkräm ifrån Neutrogena. 50 ml. Ja, handkräm behöver man ju alltid. Och jag tror jag har provat det här märket förut. Men det var så länge sedan. Så då går vi in på, just det står ju också vad den är värd här i. Den är värd 4,15 pund. Ja, då går vi in på nästa. Då är det en micellär mousse ifrån Medicate. Den ska vara värd 8 pund. Ja, det ska bli spännande att prova. Jag har inte provat så jättemycket från det här märket, så det blir kul. Och så ska vi se. Då är det en liten eyeliner ifrån Trina. Den är värd 14,95 pund. Ja, jag behöver en ny eyeliner, så det passar ju bra att det kommer en sån i denna lilla box. Eller ja, nu är det ingen box utan det har varit en necessär. Nu går vi in på, vad blir det? 1, 2, 3, fjärde produkten. Och det var en mini från By Terry, ett CC-serum värd 15 pund. Kan den här lilla vara värd så? Ja, vad vet jag. Men vad ska den göra då? Ja, vi får väl se. Den ska i alla fall återfukta. Gud, jag har engelska ord. Men ja, återfukta. Ett litet serum med färg, som jag förstod det. Spännande. Så går vi in på produkt nummer 1, 2, 3, 4, 5. Då är det en liten, jag läser här, från First Aid Beauty Ultra Repair Cream. Det är alltså en kräm till kroppen, antar jag. Jag fick en sån här glossy box. Fast då var det en exfolierande kräm. Och den var helt okej, men den luktade inte gott. Så jag hoppas att den här luktar godare. Så det blir spännande att prova. Det ska bli spännande att prova allting, såklart. Och så sista produkten är från, vad heter det? Christoph Robin Clarity Scrub with Sea Salt. Alltså en
En skrubb. Är det till hårbotten? Shooting detox treatment shampoo. Ja, men det står skrubb. Det lär ju vara typ, vad heter det? Skalp, skrubb. Once a week, apply a tablespoon size i blött hår, massage. Ja. Ja, det lär vara en skalpskrubb helt enkelt. Och just det, den här krämen är värd 6 pund. Ja. Ja, okej. Okay. Och den här är värd 6,72 pund. Ja, det var månadens box. Eller lilla necessär. Den här var ju en bra storlek att ha sitt mink i. Så ja, jag är nöjd. Absolut. Så ja. Ja, tack för att ni tittade. Så får ni ha det så bra, så ses vi i nästa video.